Gefühlsbissen und Ruhe. Das ist dann, wenn man schläft, wie man da ging. Aber auch Breiviks Intention, ge kraftig signal till folket. Jag påför Arbeiderpartiet störst möjligt tap. Slik att detta för framtid vill det strypa ny rekrytering. Och på tvärs av politisk ståstad. Vi stod i lag och ni stod i lag om att besvara terror med rose i stand för vapen och med kärlek i stand för hat. Och alla som sliter med ytterverknade i det förfärliga förskyldet av 22 juli 2011. Och så ändrar vi på detta nivået.